Påminn om deras arbetarfientliga politik. Varje gång en bekant säger att Sverigedemokraterna är mitten, påpeka att de kämpar för vinster i välfärden och ännu inte tagit ställning till garantitillägget. Och när någon menar att Sverigedemokraterna vill värna vårt land, kan ju stilla påminna om att deras partiledare inte kunde välja mellan Vladimir Putin och Joe Biden veckan före kriget. Vi vill gärna ställa lite frågor och intervjua Socialdemokraterna om politiken, om det går. Jag tänkte också fråga, vilken är den viktigaste politiska frågan just nu för Socialdemokraterna? Det beror säkert på vem man frågar, men jag skulle säga att bryta segregationen, särskilt i våran stad, i våran region, är jätteviktigt. Men sen kommer förstås frågan om sjukvården och skolan, där vi vill ta tillbaka kontrollen över sjukvården i Sveriges mest marknadiserade område, Stockholmsregionen. Vi har haft 16 år av högerstyre här och det är dags att förändra det. Segregationen, mellan vilka då? Alltså, vad är det för segregation du pratar om? Det handlar ju om fattigdom när människor har hamnat i en situation där man inte har den, inte får den skolgång till exempel som varje barn i vårt land tycker jag förtjänar. Och att man har extremt stora skillnader. Det skiljer i medellivslängd mellan Stockholms olika stadsdelar med många år. Och vi ger idag tyvärr inte människor samma förutsättningar. Varför gör ni inte det då? Det är ju, med vi menar jag samhället. Men ni har ju makten, tänker jag. Alltså. Just i Stockholm så styr ju Moderaterna, som du säkert vet. Och i de andra delarna, där är det rättvist, eller? I Stockholm så styr ju Moderaterna, men över hela landet så har vi problem med ojämlikhet. Ingen har varit tillräckligt bra på att bryta ojämlikheten. Det tror jag att de flesta kan se i vårt samhälle. Vissa menar ju att etnicitet är en del av ojämlikheten, att det är en faktor där. Vad säger du om det? Jag tror att jag inte riktigt förstår vad du... Jag förstår nog inte riktigt frågan. Ja, så om det är lättare till exempel för infödda svenskar att liksom uppnå sin fulla potential i Sverige än därför människor som har kommit utifrån. Kan det stämma? Det beror nog väldigt på, mycket på också vad du menar med fulla potential, och det beror också på vart i vårt land man bor och vart i vår region man bor. Men du, vet du, nu väntar mina barn. Jag ska gå och vara med Finns dem. Finns det någon annan som kan ta vid här, eller hur? Nej, jag tror att du får leta vidare. Men tack så mycket. Ja, tack så mycket. Hej. Ja, hej. Går det att få fram någon till person som kan svara på frågor liksom, eller? Vi vill gärna göra lite intervjuer här med socialdemokrater om det, går. Hej, kan vi intervjua dig om socialdemokraternas politik? Nej, det beror på vilka ni är. Vi är frilansande, så vi vet tyvärr inte exakt. Nej, men nej, vi avstår. Okay. Ja, tack. Annars så finns det ju fackliga tälten, finns ju säkert några som svarar på frågor. Vi har ju Metall där och sånt. Men fackförbunden, är det är inte samma som socialdemokraterna? Nej. Men ingen... Jag kommer. Det tycker ni är transparensen och interaktiviteten för... Ja, vi försökte ju ställa frågor till socialdemokraterna och det var avspärrat. De skyddade... Det var omöjligt att komma fram som vanlig journalist, medborgare. Vad tror ni att det beror på? De har så mycket att dölja, såklart. De har så mycket att dölja. De vill inte att vi ska veta vad de håller på med. Det ser vi ju nu. Vi ser resultatet av det överallt. De gör så mycket beslut. De gör så mycket bakom våra ryggar. Och jag vet flera grejer som folk vet inte om ännu. FN-avtal, Global Compact, allt det här de håller på med. De har inte informerat människorna ännu. Och det var flera år sedan de gjorde det här. Och då hade vi förresten ingen regering just då. Då skickar de iväg. Bra. Ja, och då skickar jag gick bara utan. Men det här var säkert uppgjort, för då skickar de iväg en lackey på bakom så här i väg någonstans i Europa och skriva på ett dokument. Det är förbjudet. Man får inte göra det när man inte har regering. De får inte teckna några som helst avtal eller vad heter det, såna här olika